Alla har rätt till en säker vård. Alla ska kunna veta att man får en god och säker vård och omsorg. Huvudsyftet med IVO är ju att göra både vård och omsorg säkrare. IVO startas 2013. Målet är att tillsynen av vård och omsorg ska bli starkare, tydligare och effektivare. I uppdraget ingår också tillståndsprövning. Alla vi inom myndigheten, både på upplysningstjänst, på tillstånd och på tillsyn, har samma mål. IVO ska bidra till en säker vård och omsorg av god kvalitet. Och vi finns till för brukarna och patienterna. Det är ju så självklart att vi måste ha ett brukarperspektiv. Det hade varit konstigt om vi inte hade haft det. Jag jobbar som inspektör med fokus på socialtjänstområdet, företrädesvis barn och unga. Jag jobbar mycket med frekvenstillsynen av HVB-hem. Jag jobbar också med barn- och ungdomslinjen. Jag är rätt stolt över att den finns på IVO och att vi har ett så pass bra barnperspektiv inom myndigheten som vi har. Som inspektör inom tillsyn så har vi också en del samarbete med tillståndsprövningen. Tillsyn och tillståndsprövning är två viktiga verktyg som samspelar. Tillståndsprövningen görs oftast innan en verksamhet är igång. IVO bedömer om det finns tillräckliga förutsättningar för kvalitet. Fokus i prövningen ska vara sammanvägda bedömningar. Ytterst är det hela tiden för att patienten och brukaren ska få en god och säker vård. Redan från början har vi strävat mot att bedriva en mer riskbaserad tillsyn. Det betyder att vi analyserar läget inom vård och omsorg och riktar våra insatser dit där de största riskerna verkar finnas. Vi arbetar med omvärldsanalys. Vi ser på vad finns det för trender i samhället. Vi behöver ju fokusera tillsynen på där det gör störst skillnad. Från starten har IVO velat ägna sig mer åt rådgivning och vägledning. Både mot yrkesverksamma och mot privatpersoner. Vi har startat upplysningstjänst inom hälso- och sjukvård, socialtjänst, för barn och unga samt nu senast för tillståndsprövning. Jag är inspektör på upplysningstjänsten för tillsynsfrågor inom hälso- och sjukvårdsområdet. Merparten av det jag gör skulle jag säga det är att vägleder. När man ringer till oss på upplysningstjänsten så får man berätta sin version av vad man har varit med om. När vi inte sitter i telefon så skriver vi de här rapporterna som ligger till grund för tillsynen. Vi sitter på ganska stort statistiskt underlag så vi får många kontakter både via mejl och via telefon. Uppgifterna som kommer in via upplysningstjänsten blir ju en ovärderlig källa för oss att arbeta vidare utifrån. IVO arbetar målmedvetet för att tillsynen och tillståndsprövningen ska bidra till lärande och utveckling. En metod är dialoger med dem vi tillsynar. Det som funkar bra i tillsynen är bland annat när vi jobbar med egenkontroll. När vi inför en inspektion och skickat ut blanketter, då har verksamheterna kommit en bra bit på väg när vi kommer. Och sen så kan vi fortsätta tillsammans därifrån och titta på de bristerna som de har hittat. Det blir ett samarbete och en dialog som är väldigt bra. Utveckling och förbättring av metoder pågår ständigt. Min roll på IVO är att jobba med metodutveckling. De behöver hela tiden anpassas och utvecklas utifrån den verklighet vi möter. Välfärdsteknologi och e-hälsa är ju 2 områden till exempel som är högaktuella. Det finns mycket som är bra med svensk vård och omsorg. Det finns också problem och där har IVO en viktig roll i att pusha på utvecklingen. Vi är de som kan fånga upp de här svaga signalerna som kanske inte blir hörda annars heller. Vår tillsyn ska bidra till att vi får en god och säker vård för alla. Att hjälpas åt, att få allas perspektiv, brukarnas, verksamheternas och IVOs. Det tänker jag är framgången för en bra tillsyn.